Azok, de ma csinálok, dönd a ledre. Ja, ledd, de? Na, egy fizbeklét. Ah, sí, hablas español. Hablo español también, pero mi español es más bien que tu tisquia. Porque estudiando español por 2 años ahora y vivo en español por 5 años porque mi madre y mi padre es de España. Y mi profesora se llama Magda y tengo dos niños que se llama Pedro y Pareta. Pareta. Bara skickade du det till klasschatten? Vad ska vi kolla highlights på? Men grattis i förskott och var lite tacksam, my guys! Det rakt in i klasschatten. No hablas español. Ah, puta tu madre, puta madre. No hablas español. Ah, puta tu madre. Hey, ¿no es mi enemigo stream, nada? Sup guys, it's your boy. Are you in my stream yet, guys? Damn! Jag måste fan ha råd med den avlidna utbildningen. Bra snack. Good snack! Ska det vara okej, vi väntar in 1,1 miljon från den här kördinan. Okej, jag ska se vad Henry kommer kosta. Så är det någon inne eller? I så fall vill jag tagga igång dem lite. What's up, what's up, what's up, what's up, what's up, what's up. Det är ingen inne, fuck. What's up, what's up, what's up. Vilken man hade ställt bror då? Kan någon fucking köpa mig? Palusha gjorde 3 assist, sen typ... Är det tittarinen nu eller? Ja, men det var en jägre prologen, alltså det var de hade... Ey, jag ska bara logga in på min stream med mina fake-konton på min iPad. Det var helt ovanlig press. Så att det finns högre chans. Skulle jag bara driva på streamen på era mobil så att det kommer upp såhär på... Här har vi 2-1-målet. Nej. Vadå, ska du lägga ut det på din privat-instrument? Jag ska streama Twitch istället för det är min latch. What's up guys, I'm out of here. Vad är det här?